när man sitter och självklart så mycket som jag har suttit på min egen kammare med de övriga ledarna här nu och planerar sådana saker så har jag en grundläggande idé hur jag vill leda och hur jag vill spela. Sen så måste jag känna in saker och ting och det kan jag inte göra först jag haft spelarna i träningsverksamhet över en tid och lärt känna personerna bakom de här namnen och det som jag har sett på TV och det som jag har sett som motståndare tidigare. Och så får vi liksom, får vi skruva och göra till vårt eget utifrån det vi vet och det jag känner där och då. För mig så är det viktigt att man startar med gruppen och att man har en naturlig energi i sitt, och engagemang i sitt dagliga arbete i träning och sen också match självklart. Sen så får man ju självklart gå in mer också på den här fotbollsmässiga, taktiska, tekniska detaljer. Och, jag har väl en syn på att vi ska göra det vi är bra på. Jag har en ganska tydlig bild om vad gruppen besitter och laget besitter för egenskaper. Men exakt detalj, det får växa fram när jag har spelarna i mina egna händer i den dagliga verksamheten. Men det är ju att självklart vara ett organiserat lag i försvarsspel där vi jobbar extremt hårt. Som är fundamentet i ett lagarbete. Sen självklart så måste vi ha ett fungerande anfallsspel och ett kreativt spel som ska göra att vi gör mål och till slut vinner matchen. Jag tror att man måste vara rättvis. Man måste behandla alla individer olika. Det handlar om att spelare med olika typer av ryggsäckar, åldrar, kulturer, religioner och personlighet. Så att det handlar om att vara schysst, rättvis, ha känsla av hur man ska behandla respektive individ. Göteborg som helhet är ju en klubb med extremt stor potential och kvalitet. Jag har stora förhoppningar på att vi ska leverera resultat och bra fotboll. Vi har ett upplägg under december månad där vi har en fysinriktad månad med självklart fotbollsträning också och där vi jobbar med våra bärande väggar. Men det blir totalt fysen som är i centrum. Där vi ska implementera någon typ av träningsmentalitet, både fysiskt och men också rent fotbollsmässigt. Vilket gör att vi tar med oss den grundträningen in i januari månad där vi självklart jobbar med fotbollsutveckling och fysisk träning. Men det innebär att vi har varit igång så pass länge då så det ligger naturligt att vi börjar spela träningsmatcher i slutet på januari då med Copa del Sol och bit in i början på februari. När vi kommer tillbaks i februari så kommer vi spela matcher lördagar och onsdagar. Vi kommer att spela på lördagarna mot Degerfors, Fredrikstad och Lilleström. Matcherna på onsdagar blir matcher där vi säkerställer samtliga spelares fysiska status och matchspel tillsammans med de bästa utropsspelarna. Sen blir det läger i Turkiet med en träningsmatch och sen så är det en ytterligare sån här uppsamlingsmatch och ett genrep mot Falkenberg. Sen är det dags. Självklart så handlar det om att ange en ton direkt. Att staka ut vägen. Så här vill vi ha det. Så här ska vi göra. Man kan självklart ha ett brandtal och inleda med det. Och det är självklart att man kommer göra det också, att ha upptaktsmöten, träffar och genomgångar.
Men det blir kosmetika om man inte lyckas genomföra det i den dagliga verksamheten som en god vana. Att vara energifylld, att vara passionerad, att det är vi som spelar mot motståndarna. Det är vi som ska göra det. Och det är någonting som jag som ledare, som är huvudansvarig tränare i Göteborg, handlar om att det är jag som måste gå i bräschen där och ta den flaggan och skicka den energin till spelarna i den vardagliga verksamheten varje dag. Inte någon gång ibland, inte varannan dag, utan 7 dagar i veckan. Och det är därför också man ska titta på Göteborg 2012. Vi kommer se ett energifyllt, hårt arbetande, skickligt lag som spelar på Ullevi, som spelar på Strömvallen, som spelar på Bern Arena och Värnen någonstans. Och det är något som ska prägla vårt lag över nästa säsong.